Hej alla, Endin Akaerek och Tuba Bayukustun delade sin upphetsning med sina fans eftersom de kommer att spela huvudrollen, och det faktum att de två kända namnen hade en privat semester innan det nya projektet upphetsade deras fans och nära och kära på sociala medier. Jag presenterar för dig de nya bilderna av våra framgångsrika skådespelare, deras roliga semesterminnen och stressavlastningsbilderna av skådespelarna innan det nya projektet.